Ja, det finns ju ganska många olika exempel på det. Det senaste är väl Aron Flams bestyr. Ja, vi måste ju nästan kommentera turerna kring "Det här är en svensk tiger", hans bok. Och Aron Flam behöver väl ingen närmare presentation, för alla vet väl vem han är numera. I det här laget borde de göra det i alla fall. Ja, alltså jag var lite förvånad över att just du blev den Aron Flam vi såg nu. Därför att jag har väldigt svårt att koppla ihop det med den lågmälda komiker jag såg på Raw. Det kan finnas sina naturliga förklaringar till det, som framförallt är yrkestekniska. När jag började med stand-up, liksom när jag började med skrivande eller när jag fick chansen att publiceras, då ville jag inte slösa ett enda ord. När man går upp på en ståuppscen de första gångerna, då har du ju 3 minuter som rookie. Och då måste du verkligen prioritera vad du vill säga på de 3 minuterna. Och sen får du 5 minuter, och sen får du 7 minuter, och sen får du 11 minuter, och sen får du 15, och sen får du 20 minuter innan du blir headliner och kan ta dig 40. Så mina första 40 minuter tog 7 år att skrapa ihop. Och sen är det så att jag är ju ingen naturlig artist som Jonathan Unge, utan jag är ju inte liksom rolig, jag är inte funny bones som vi komiker säger, utan jag är ju bra på att konstruera skämt och vara rätt motvillig artist egentligen. Jag vill ju mest skriva. och då har jag ju talang för deadpan, alltså att vara helt blank i ansiktet. Jag har ju ett väldigt, väldigt bra pokerface om jag vill. Men det förklarar ju andra sidan lite grann det jag såg, för du var som sagt väldigt lågmäld. Men dina problem med staten, de började när du skulle bolagisera ditt bokförlag. Vad heter det? Sammis Datt? Eller vad heter alltså, mina personliga problem med svenska staten började väl någon gång i 11-årsåldern. Men när jag insåg hur konformistisk kulturen i landet var och misstänkte att det kanske hade något med systemet att göra. Men jag har haft problem med staten förut, även innan det där. Men jag ska nog säga att det var det första som var väldigt flagrant. Men konformistisk säger du. En personlig reflektion är att jag skrev helt apropå på Twitter om det här bidragstrixandet som ETC har gjort. Och det finns en tendens att man gärna vill släta över det. Men när ordföranden för Svensk Näringsliv säger "vad fan får jag?", då är det talbrott så in i Norden. Då är folk väldigt upprörda. Så jag tror att det gäller att komma ihåg att vi har ju friheter inför staten. Och jag tror inte att alla tänker på det. Att vi ska få säga dumma saker och kontroversiella saker. Men för dig har det gått så långt så att du står ju åtalad nu. Så är det. Och när jag skulle registrera Samistat tillsammans med min partner, det här var väl i hösten 2019 tror jag, stämmer jag om jag har fel, men då blev vi kontaktade av Bolagsverket som sa att ingen av de 3 namn vi hade valt, vilket alla var varianter på det sovjetiska uttrycket Samistat, som alltså egentligen betyder någonting i stil med jag skriver själv, jag trycker själv, jag distribuerar själv, vilket då indikerade att man arbetade utanför det offentligt godkända sovjetiska systemet i Sovjetunionen. Och vi hade varianter på det här då, och då skulle vi registrera det hos Bolagsverket. Och då kom det tillbaks efter ett tag ett papper där det stod att ja, men det här namnet anser vi kan väcka anstöt hos allmänheten, och vi ber er där välja ett nytt namn. Och då frågade vi direkt så här, jaha, vem är det som ska ta anstöt om någonting som symboliserar frihet från sovjetiskt förtryck i Sverige? Är det någon gammal Borchaucesco här, eller vad är det frågan om? Och sen så kopplade vi in den personen, den handläggarens chef, därför att det här laget är både jag och min partner rätt bra på byråkratisk budo eller paragrafpugilism eller hur man nu vill se det. Och ja, då fick vi ju rätt. Men det här är mitt liv liksom. Mm. Ja. Men åtalet nu handlar inte om det, eller? Nej, åtalet nu handlar ju om att jag är misstänkt för upphovsrättsbrott rörande omslaget på min bok "Det här är en svensk tiger". Olaglig satir kan man säga. Ja. Men Beredskapsmuseet har väl en historik av att hugga, för de hugger ju på andra förutom du. Absolut, det har de tydligen väldigt. Varför äger de rättigheterna till tigern överhuvudtaget? Det är ju en väldigt konstig historia som alltså de stämde ju försvaret. och fick rätt.
Inte i tingsrätten, men i hovrätten fick de rätt. Och det är väldigt egentligen lagtekniskt varför det blev så. Jag är inte säker på att jag förstår helt och hållet. Det känns inte helt kosher om jag säger så. Men jag tänkte, och det visste jag ju om när jag gjorde, även innan boken, när jag gjorde poddserien, så visste jag ju att Beredskapsmuseet hade stämt försvaret. Men då tänkte jag faktiskt, dum som jag var, att ja, men det är ju en helt annan femma att stämma försvaret eller att stämma någon stackars liten satiriker någonstans. Och om det nu skulle vara så att någon ringer, då säger jag det jag brukar säga, att jag har verkshöjd i första hand och jag har parodiundantaget att luta mig mot i andra hand. Ja, sen så har du väl staten i ryggen som står på den lilla människans sida, rätten att parodera och rätten att få uttrycka sig fritt. Det måste ju du kunna lita på, liksom falla bakåt utan händer. Du måste kunna lita på att staten har din rygg, va? Ja, nej, det har jag inte litat på under större delen av mitt vuxna liv, så nej. Men du betalar skatt, eller? Jag betalar skatt, ja. Ja, då borde du ju ha den tryggheten tillbaka, kan man tycka. Men vad var det som hände under de här domstolsförhandlingarna då? Jo, men Anders, Sverige är inte ett rättighetsbaserat samhälle. Sverige är en kooperativ stat. Anyhow, jag blev ju då kallad till... Alltså egentligen, min första offentliga kontakt var i maj, då jag blev kallad på förhör till polisen för misstänkt upphovsrättsbrott. Och då anade jag att jag hade blivit polisanmäld, för polisen hade redan i höstas, december 2019, kontaktat mitt tryckeri i Baltikum. Men jag var ju inte säker, och jag var inte säker på heller att de inte skulle lägga ner det. Därför att det verkar ju väldigt orimligt faktiskt. Även om jag har jobbat på SVT och blivit censurerad både där och på Sveriges Radio, så verkade det liksom inte rimligt att de skulle lägga ner så mycket tid. Men så blev jag kallad på förhör, och då tänkte jag att ja, men då redde vi upp det här nu under förhöret då. Då sa jag ju, jag svarade väl så väl jag kunde på alla frågor jag fick. Och jag menar, jag står ju för vad jag har gjort. Det är inte som att jag smusslar med att jag har skrivit en bok och gjort ett häftigt bokomslag, utan det är någonting jag är helt öppen med. Men sen så gick det ju lite mindre än en månad från förhöret, så beslagtog de mina böcker. Och det är en straffprocessuell åtgärd. Det är ju inte Beredskapsmuseet som har beslagtagit mina böcker, utan det är ju polis och svensk åklagare. Apropå det du säger om censur, så tror jag att man ska kolla efter en debatt där du var med i Publicistklubben. Ja, där pratar du om de här grejerna. Ja. Men det var ju en fråga om proportioner egentligen, att ett ganska ringa brott, som vi nämnde tidigare, vi borde ha kunnat få göra parodi på saker utan att få verket beslagtaget. Men sen upphävde man ju det här. Ja, inte i första... Alltså, när då åklagare kommer in i bilden, då blir ju det här, från att ha varit Beredskapsmuseet mot Aron Flam, då är det en civilrättslig fråga. Men när åklagare och polis kommer in, då blir det straffrättsligt. Och då är det ibland så att det civilrättsliga kan liksom haka på åklagaren, så att åklagaren blir det lok som drar det civilrättsliga. Och då blir det plötsligt både straff och civilrättsligt. Då var jag tvungen att byta advokat, därför att det hade förändrats målet då, och då överklagade min nya advokat beslaget av böckerna. Och det fick vi fel för i tingsrätten faktiskt. Tingsrätten sa att åklagaren har inte gjort något fel, utan det här beslaget består tills rättegången säger annorlunda, om den nu gör det i september. Och då överklagade vi det, och då fick då Patent- och marknadsöverdomstolen, som är Patent- och marknadsdomstolens hovrätt, de fick ta ställning till det här. Och det var en väldigt ovanlig förhandling. Jag var inte närvarande, men då låste de här höga herrarna, i det här fallet damerna, in sig i ett rum, och det tog faktiskt 2 dagar för dem att komma fram till en dom som för mig var väldigt, väldigt bra. Det var ju att åklagaren hade inte rätt att beslagta mina böcker, och inte nog med det. De sa också att han kanske inte ens borde lätta här till åtal, därför att det finns liksom inte tillräckligt mycket i förundersökningen. Dessvärre är det så att det spelar ju ingen roll, därför att det enda de skulle ta ställning till var beslaget. Och just nu så består åtalet mot mig. Jag har gått tillbaka böckerna idag. Okej, kommer de att ha skyddsväst på sig när de kommer tillbaka med böckerna, eller? Nej, jag fick hämta böckerna själv på Kungsholmen, 1,5 ton. Ja, du var ju snäll och hjälpte poliserna att bära ut dem. Nej, det är riktigt. Men utgår det någon ersättning finansiellt till dig för att du inte har kunnat sälja de här nya böckerna? Ingen som helst.
Nej, okej, men du kanske till och med har tjänat pengar på det här, för du har ju fått mediatid nu. Ja, jag har fått mediatid och jag har, alltså polis och åklagare har ju i samarbete med då Beredskapsmuseet och till slut Samistat mig höjt priset och värdet på mina böcker. Så jag har ju kunnat höja priset från 350 kronor till 795 kronor. Mm. Och nu är de snart utsålda på bara 4 dagar. Så ja. Polis och åklagare har ju i det här fallet tagit en bok som i och för sig sålde bra. Den hade ju sålt ut 2 upplagor på mindre än ett år. Och gjort den till ett konceptuellt konstverk, vilket den nu är. Så nu har jag liksom numrerat och signerat hela den här upplagan som en litografi. Och hoppas att den kommer göra sig bra som conversation piece i olika människors hem som har köpt den. Och då med tanke på det här, vet du när det är rättegång? Och naturligtvis måste jag ju vara lyssnares vägnar fråga, får man komma och titta? Det är så vitt jag vet än så länge en öppen rättegång. Så vem som helst får komma om det finns plats. Jag misstänker att det här kommer vara en av de mest välbesökta rättegångarna under det här året i alla fall. Mm. Men det kanske bara är att jag är lite egenkär, jag vet inte. Det är den 24 september i Stockholms tingsrätt, i Patent- och marknadsdomstolen, som den heter. Då tackar våra lyssnare för den upplysningen. Jag ska själv försöka vara där om jag har tid. Tack så hemskt mycket, Aron, för att du ville ta dig tid och prata med Jannike och mig. Sant nöje. Hälsa, Jannike. Jag vill berätta för våra lyssnare att det är Aron Flam som har gjort våran tumnagel som vi har på våra MP3-filer och även använder som huvud på våran podcasts hemsida. Det är vi naturligtvis väldigt mycket tacksamma för. Och tack så hemskt mycket, Aron. Tack så mycket. Tack, Aron. Och där vill jag också säga, Anders, att...